Cinderella, där de fann varann. Leffe och Libby har väldigt starka åsikter. De båda vet väldigt mycket och talar gärna om vad de tycker och tänker om olika saker. Om någon skulle tycka någonting annat brukar Libby säga: jag säger vad jag tycker. Ursäkta, men sån är jag. Ta mig eller kasta bort mig. Jag säger vad jag tycker. Ursäkta, men sån är jag. Ta mig eller kasta bort mig. Leffe är väldigt insatt i politiska och kommunala beslut och har därmed mycket åsikter. Utgångspunkten för Leffe är att allt är fel. Och hur man än vrider och vänder på något så kan det alltid bli värre. Hur mycket vi köpa? Nej, det är vi. Vad är det? Va? Det är vi. Ursäkta. Vi ställer några frågor. Nej, vi har inte tid. Kom. Ja, jag har tid. Ja, sure. Okej, okay, vet du vad det är för skillnad mellan politiska beslut och beslut som tas, av tjänstemän? Ja, det vet jag. Och jag ska säga det att jag tycker att det är en lekstuga alltihop med politiken och kommun. Det kan jag säga, det tycker jag. Det tycker jag. Kan du utveckla? Ja, du vet att det är sandlåda alltihop. Att det slottet till exempel. De renoverar ju slottet, va? Vad tror du det kostar? Ja? Det lägger de pengar på. Men de gamla, våra gamla på Humlegården, de får inte ens mat. Men det är ju inte samma budget. Va? Det är ju inte samma budget. Nej. Men det är dåligt, tycker jag. Jag tycker det är dåligt. Fan, det... Jag menar... De får ju bättre mat i våra svenska fängelser än vad våra gamla får på Humlegården. Men det får man väl inte säga i det här jävla landet. Vad har du för källa på det? Nej, vi har ingen källare. Okej, okay, ja. Tack för mig. Vi bor i radhus. En och en halvplans. Men var det där? Morsan, han jobbar i köket på Humlegården. Och pappan, han är en av chef på kommun. Åh, fan. Ja.